Ja, det ska... Vaktmössan gör i Borlänge 1-0, men det är 6.
Carl Lindberg, artist som är 16, vi får på nytta. Thank you.
Alexander Hölto. Lund.
Вон летит мяч, вон летит мяч! Ora, tusen tack för detta. Vill du ha socker? Det behövs inte, tack. Du är ju ryss. Ja, men... De äter ju mycket socker. Ja, men jag bor i Sverige ett år. Ja, det är så.
Sätta fjärde matchen. Jag har Borlänge 3-0 genom nummer 10, Carl Ferner. Han fick nummer 61, Victor Bildtjärn. Då reducerar jag fem till 1-4 genom nummer 6, Lundin, Kjellman Holt. Artist, Björn Målvakt, Fredrik, Kikoff och så gör båda med 5-1. Genom nummer 3, Sebastian Fagerlund. Färg. Yeah.
Посмахал за Кристиан. Eminent quarrel for Noah Marston. Nästa match är mellan GT och Hammarby.